jävlar. På svansen också. Nej. Bro, jag satt den i svansen. Han är vid propellen. Oj, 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 oj. Kolla. Jävlar. Jävlar vilket tors. Jag trodde jag satt i svansen först. Det såg ut så. Han tog på upphängaren. På den ja. Lilla upphängaren. Ja, det gjorde han fan. Jävlar. Det trodde jag inte. Satan. Men den väger inte så jävla mycket. Vad är det här för små djur här? Det är så lus. Bara så här. Torsklus. Jävlar. Den var fin.